Это что происходит? Это холостые выстрелы. Нет, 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 нет. Отец, прошу. Алло. Gerai. Mano kolegos esantis redakcijoje pranešė, kad šiuo metu aplink girdisi šūviai ir visą informaciją jie labai operatyviai perduos. Aš neišeinu iš šios studijos ir mes, kai tik galėsime, kai tik turėsime jums ką pasakyti. Balternas kamp för att återupprätta sin självständighet efter ockupationen 1940 har varit intensiv. Men den har varit osynlig för omvärlden, för under ett halvt sekel har sanningen effektivt tystats ner eller ersatts med desinformation. Balterna glömdes bort. Det var först i samband med perestrojkan i slutet på 80-talet som de blev synliga för omvärlden igen och kunde få ett visst moraliskt stöd. Och den 11 mars 1990 proklamerade Litauen som första sovjetrepublik åter sin självständighet. Landet har månghundraårig erfarenhet av motstånd mot övermäktiga inkräktare. Och Jonas Pajauis har i 50 år jobbat underjordiskt. Medlivslängden i underjorden var 3 månader. Så Jonas är en av de få i motståndsrörelsens kärna som överlevt både Gestapo och KGB. KGB, det är ett jävla ineffektiv koloss som många överdriver. De kunde inte hitta mig på ett år. Det här året blir ödes år. Antingen vinner demokratiska krafter eller slaveriet fortsätter. Till Sverige då hade jag tvångsmässigt förlorat minne. Men jag mindes ingenting. Hängde det samman med koncentrationslägret? Det är svårt att förklara. För ni ska inte heller begripa. Egentligen är det underligt att det idag överhuvudtaget existerar några baltiska folk eller kulturer, eftersom de nästan alltid tvingats leva under ockupation. Men av de 3 baltiska staterna är det Litauen som har den längsta historien som självständig stat. Den grundades på 1200-talet av Europas sista hedna folk. Deras språk, litauiskan, är det äldsta indoeuropeiska språket med rötter som går längre tillbaks än både grekisk och latin. Och dess utbredning har varierat kraftigt. På 1400-talet var det en stormakt som sträckte sig från Svarta havet till Östersjön. Men under hela 1800-talet levde man mer eller mindre kuvade under det tsariska väldet. Deras historia handlar till stor del om motstånd och uppror. Ett skedde 1863. Och flera av de som stupade begravdes här. Platsen har sedan dess förblivit en symbol för den fortsatta frihetskampen. Och eftersom korset här inte bara symboliserar död, utan framförallt önskan och hopp, så har antalet kors ökat med ökat förtryck. Trots, eller kanske tack vare, Sovjets upprepade försök att utplåna platsen, bland annat genom att leda om en flod och sätta den under vatten, så har det symboliska värde bara ökat. Nästa uppror gjordes 50 år senare, under första världskriget.
och Litauen befann sig under tysk ockupation. Det rätta läget uppstod mot slutet av kriget och tyskarna höll på att kollapsa och den nya Sovjetunionen fortfarande var svagt och uppfyllt av inre stridigheter efter revolutionen. Då, efter 120 år, kunde Litauens självständighet åter utropas den 16 februari 1918. Men det blev en begränsad självständighet. För redan efter 2 år, 1920, ockuperades huvudstaden Vilnius med omkringliggande områden av Polen. I augusti 1939 ingår Sovjet och Nazityskland ett avtal som medför att Finland, Estland, Lettland, östra Polen och senare också Litauen hamnar inom den sovjetiska intressesfären. I september samma år gör tyska flottan ett vänskapsbesök i Gdansk. Men leendena och pompan är bara rekvisita i deras krigslist. Polen faller på några dagar. Dess östra del, som även inbegriper Vilniusområdet, tillfaller Sovjet enligt avtalet. Men redan i oktober återfår Litauen Vilnius. I utbyte mot att Sovjet tillfälligt får stationera 25 000 man i Litauen som skydd mot tyskarna. Så efter 19 år återförenas landsdelarna. Men bara ett halvår senare, den 14 juni 1940, ställs Litauen inför ett ultimatum. Dels att Sovjet inom 10 timmar ska få föra in obegränsade truppstyrkor och dels att Litauen inför en sovjetvänlig regering. Och sen kom det här massdeportationer under juni där 40 000 människor försvann på en natt. Det var just terroraktionen för att bryta, skrämma folk, att ingen kan skydda er. Efter deportationerna av de som kunde tänkas bli besvärliga genomfördes i juli val till ett nytt så kallat folkparlament. Folk tänker praktiskt när de vet att passet ska stämplas om du röstade eller inte. Och makthavarna kräver att du går och röstar. Så en del gick och röstade. Men vad väljarna inte visste var att folkparlamentets första uppgift var att ansluta Litauen till Sovjetunionen. Man kan bli besegrad av övermakten. Men man behöver inte kapitulera för det. För människor, själen och tanken finns ingen armé som kan besegra. Jag hörde till kristna studentföreningen. Det var den största organisation bland studenter i Litauen. Och just diskuterade det här. Ska vi helt kapitulera eller ska vi gå till underjorden och fortsätta vårt arbete? Och då kom vi till resultatet att vi ska fortsätta i underjorden. Min objekt var att bilda en kärna som vi brukade kalla femma. Jag hade min första byggnadspraktik vid länslasarettsbygget. Och där arbetade en ung pojke som var distriktets komsomolssekreterare. Och han tittade så där runt. Det fanns bara jag och han.
Och han sa till mig att praktikanten, gå inte hem och försvinn om du vill inte hamna i fängelse. Så han vågade dig? Just det. Och så försvann jag. Och det bästa tillflyktsort var förstås flickor. För de KGB intresserade sig inte om vissa. Vi repeterade Handels Messias i det här halvunderjordiska studentkören. Och det var förstås fullt lagligt. Men det var inte så kul när man vid ingången till vår sal började se killar med anteckningsblock. Och då visste man att det är KGB. Så vi hade nästan skämt. Nå, flickor, ska ni, vem kan jag sova hos natten? Den svenska diplomatiska aktiviteten i Baltikum är stor vid den här tiden. Det är bara en knapp månad som gått sedan den blodiga söndagen då Sovjet försökte krossa det självständiga Litauen. Och trots att Sverige inte formellt erkänt något baltiskt land så är man i praktiken i full färd med att upprätta ambassader eller informationskontor som de ännu formellt kallas. Och tack vare sin bakgrund som arkitekt och sitt stora kontaktnät inom den litauiska administrationen anlitas Jonas som hjälp. Och tack vare det kan han nu resa hem för första gången på 47 år. Bara jag kommer ihåg vilken språk ska jag tala med dig. Okej. Så nu tror jag att jag har presenterat er för varandra. I Stockholm är man mycket intresserad av att vi öppnar detta informationskontor redan den 15 april. Stockholm är ju så intresserad att ta informationskontoret. Ча от Дариту пенкиолекта баланджу. Ты это долг дарбо и на ей рэнк, ты?
Han tror att 15 april ligger långt, långt i tiden. Det skulle inte vara, han trodde det skulle komma snarare. Hallå. Här har varit greve Tschapskis palats, familjepalats som hörde. Här är här gården och huset som står mot Vilnesgatan. Var din uppgift varit samma med upprättarna och sånt? Ta tillbaka frågan. Вот добар я у Гринай посидарей поел ити. Ну, вакай посакей, как вена ж могу сердящим святал не сварбу. Här är 1927, tror jag. Min tvillingssyster och jag. Visi laukiam, norim nepriklausomybės ir kad kuo greičiau. Kad daugiau nebūtų kraujo. Dabar labai džiaugiuosi, kad brolis aplankė vėl, kad pasimatėm. Po kiek laiko. Jeigu turėsim nepriklausomą Lietuvą, gal dažniau dar susitiksim. Nors nedaug jau liko čia mums gyvent, bet gal dar pasimatysim ne kartą. I början av 1941 stod det klart att Tyskland skulle anfalla Sovjet och därmed också Litauen. För det läget hade underjorden utarbetat speciella planer. När tyskarna närmade sig litauiska gränsen skulle underjordiska styrkor över hela landet göra ett samordnat uppror mot Röda armén, varefter en provisorisk regering åter skulle utropa Litauens självständighet. Jag ska inte skryta. Men jag organiserade just universitetsstudenter. Och jag var med när vi diskuterade. Ska vi göra uppror eller ska vi inte? Hur mycket kan vi offra? Vad det ska kosta? Vårt mål var att skydda all statsegendom, telegraf, post, alla fabriker. Men en natt, i början på mars, håller allt på att gå till helvete. Jonas och en kollega har stämt möte med en annan motståndsman i en villa. Med sig har de en portfölj med instruktioner för det planerade upproret. Men villan är omringad av KGB. Båda arresteras. När de förs in i villan för att förhöras passerar de en bokhylla. I den lyckas Jonas, trots bevakning, slänga in sina livsfarliga dokument. Under det följande 6 timmar långa förhöret låg sen portföljen framför ögonen på förhörsledaren. Och jag var inte säker om jag lyckades ta alla exemplar därifrån. Men den dömer han inte ens öppnade min portfölj. Så den natten alltså tände jag första cigaretten i mitt liv och rökte så det räckte. Nej. Fan också, man glömmer vad som. Sovjets!
Tyskarnas anfall kommer på morgonen den 22 juni 1941. Samtidigt startar upproret enligt planerna där 100 000 man på ett par dagar lyckas återta samhällets nyckelfunktioner. Vi hade en milis som var på vår sida och de hade ju vapen. Och med deras hjälp vi kunde bemäktiga så Röda arméns vapendepå. Och där fanns det tillräckligt med vapen. Och sedan tillsätts en provisorisk regering. Hur reagerade utlandet på det hela? Var det några som erkände Litauen? De reagerade inte alls. Och skulle framförallt de neutrala länder reagerat positivt. Så då skulle de förstås kanske inte mycket hjälp, men åtminstone moraliskt. Men jag tror att utlandet visste inte vad det är för uppror. Och de trodde att de här upprorsmän är nazikollaboratörer. Så tror jag betraktade de oss. De jävla domar. Den 5 augusti, knappt 2 månader senare, faller den provisoriska regeringen. Då reagerade vi precis efter de internationella rätt. Bojkottade dem. Och detta, att när det blev det här SS-mobilisering, du vet, den genomfördes genom hela tysk-ockuperade Europa. Allihopa hade sina SS-legioner. Fransmän, belgier, holländare, ester, letter. Och vi bojkottade. Under tyska tiden, jag var inte jag. Jag var Vesnins, jag var Janones. Jag hade mina pass. Vi lärde oss att förfalska papper. Jag exempelvis var inte anställd i torvgruva vid Sjärjelis, men jag hade papper därifrån. Hämtade så kallad kvitterat lön. Men på det sättet måste man arbeta. Ner fronten, röda hotet började närma sig. Då bestämde sig att det skulle vara bra att ha militär organisation även i samförstånd med tyskar. Och den skulle användas just mot tyskar. Mot tyskar för att just en gång proklamera självständig Litauen och ställa Stalin mot samma dilemma som Hitler blev ställt. Var det samma veva? Och det skulle ske då i samma veva som... Som Röda armén skulle vara vid litauiska gränsen. Och då skulle blivit samma mål, alltså att hindra tyskar att spränga radiostationer och fabriker och så vidare. Vad kom det sig att det där upproret misslyckades, att det upptäcktes? Staben arresterades av Gestapo. De arresterade alla officerare. Det är bara det alltså var felet att staben hade som sagt gett direktiver. Om det händer något med staben så alla avdelningar
skulle upplösas. Och hela det här nya bataljoner upplöstes. Blev grunden till sedermera partisaner. Motståndsrörelsens ledning var uppdelad i det så kallade första, andra och tredje garnityret. Första garnityret utgjordes av en parlamentarisk ledning. Andra garnityret, som Jonas tillhörde, ansvarade för praktiska saker. Bland annat tryckning och distribution av den omfattande underjordiska pressen. Jag var kommenderad till det här hemvärnets stab och skötte officersdelen och redigerade vår organisations bulletin som trycktes i 80 exemplar numrerade. Förresten, det här bulletinen tryckte vi alltså i en lokal inom tyska arméns kommendantur. Och det var väldigt bra därför att de bevakade oss. Det låg jordbruksministeriets arkiv nämligen. Och vi använde ju det här arkivet där jag jobbade civila. Ja, vi var ganska smarta. Så vi var innanför bevakningen? Ja, visst. En gång bara måste vi hoppa igenom fönstret från andra våningen. Mina regissörer var mycket berömda, världsberömda, KGB och Gestapo. Har man gått igenom sån skola då kan man spela teater. För då måste man vara lugn och spela en annan än verkligen man är. Och jag var ganska skämsam och glad prick. Även i bulletinen? Gjorde ni sån här satir om tyskarna? Ja, nej, inte i bulletinen. Det var mycket allvarlig sak. Men jag menar alltså... före ockupationen. Sen blev jag lite allvarligare. Och nu är jag riktigt allvarlig. Sist Jonas gick här var fredagen den 19 maj 1944. Han var utarbetad och sjuk och hade därför uppmanats av de andra att resa bort någon månad och vila upp sig. Men först var det en sak han måste uträtta. Det hade bara gått 4 dagar sedan officerarna arresterades. Hembrigaden upplöstes och planerna på ett uppror mot tyskarna krossades. Klappjakten på motståndsfolk var i full gång och 2 av hans medarbetare i andra garnityret hade uteblivit från dagens möte. Så nu måste han ta reda på vad som hade hänt. Han bestämde sig för att till att börja med lugnt promenera förbi deras hus på Radostogatan och kolla läget. Men vad han inte visste var att Gestapo också var ute och kollade läget. Hela kvarteret var omringat och satt under bevakning. Och han lyckades inte klara sig den här gången. Jag arresterades ungefär klockan 17 på kvällen. Och klockan 2... på natten var jag redan på väg till Stutthof. Vad tror du är skillnaden med att vissa klarar sig på sådär som Stutthof till exempel? Vissa klarar sig och andra inte klarar sig. Vad gör den skillnaden? Det kanske det har sitt sammanhang.
du måste bestämma dig att förbli människa. Som ingen jävel kan rubba dig. Mentalt ska du aldrig kapitulera. Mm. Därför att den där matportion som du får, det är svältportion och det klarar du inte. Om du inte är envis och jäkla mentalt förberedd att vad som än händer, du ska gå igenom det här. Utan att någon jävel kan kuva dig. Och det där envisheten som just räddade de som valde den vägen. I april 1945, då Sovjetarmén närmade sig Stutthof, utrymdes lägret plötsligt. Fångarna skulle snabbförintas och föstes därför ombord på pråmar som skulle sprängas på havet. Men Jonas och cirka 1000 medfångar lyckades klara sig genom att hugga av trossen till boxerbåten och driva till stranden. Svaga och utmärglade togs de där om hand av tyska marinsoldater som sköt ner var 8:e fånge. Men dagen efter räddades de av engelsmän. Så på kvällskanten sedan plötsligt kom engelska jeepar. De hade tillfångatagit några av de här SS-vakter. Och på motorhuvudet satt en tysk militär. Och då stannade den här jeepen och den där tysken drogs ner, misshandlades, placerades igen på jeepens motorhuvud. Och professor Starkus vände om och plötsligt sa: "Nu ser ni vilken befriare den här gången möter oss." Två månader senare fick de följa med svenska Röda Korsbussar till Köpenhamn. Vi fick inte komma till Sverige. Så vi kom alltså över från Helsingör till Helsingborg. Och det var danska underjordiska kanaler som hjälpte oss. Det är de som under krigstiden alltså skötte trafiken. Ungefär samtidigt som Jonas kom till Sverige utbryter ett folkkrig, eller partisankrig, i Litauen. Som trots att det kommer att pågå i cirka 10 år och kräva cirka 40 000 stupade litauiska partisaner och 100 000 stupade på KGB-sidan, inte uppmärksammades överhuvudtaget i väst. Partisanarmén på cirka 40 000 man håller till i skogarna och är väl organiserad och samordnad. Den försörjs och stöds av landbefolkningen som den också skyddar. Snart tvingas därför KGB-ledningen i Litauen inför Stalin att erkänna att de inte lyckas få kontroll över landsbygden som, citat, på nätterna kontrolleras av 1067 partisangrupper och 839 rövarband. Sovjet KGB plötsligt under julafton 44 anföll i sydlitauiska 2-3 byar och brände ner och slaktade allt folk där. Då utlöstes det här partisankriget. I fortsättningen blev partisanernas främsta uppgift att skydda andra byar från överfall och enskilda bönder från plundring. Att utföra räder mot KGB-toppar och den sovjetiska förvaltningen och att frita människor som skulle deporteras.
Totalt deporterade cirka 400 000 litauer under andra sovjetiska ockupationen. Och många dog i de överfulla boskapsvagnarna redan innan tågen anlände till slutstationen i Sibirien. Aš kai mokiausi pirmoji klasė gimnazijos, tai mokiausi lotynų kalbą per 2 mėnesius, po to mokytojai išvežė, po mėnesio laiko mokiausi prancūzų kalbą, o po pusės metų ir tą išvežė. Pasikeitė kitas, taip kad per 1.5 metų pas mus pasikeitė 5 mokytojai ir visus išvežė į Sibirą. Na, o kad aš pradėjau mokytis toliau, aš mokiausi pati vokiečių kalbą. Paskui mokiausi technikume, vokiečių irgi mokytoja išvežė, tai tada aš mokiausi anglų ir nei vienos nemoku iš tai kalbos. Av de som dömts till förvisning var det många som för all framtid även förlorade sina medborgerliga rättigheter. De fick exempelvis inte samma rätt till bostad och arbete som övriga när och om de återvände från Sibirien. De dömda kunde liksom Irenas lärare vara intellektuella eller andra som mer eller mindre aktivt stött motståndet. Och inte förrän 1989 fick de möjlighet till återupprättelse i en process som 1991 blev föremål för KGB:s sista desinformationskampanj. Av de cirka 20 000 som rehabiliterats var bara cirka 10 stycken som senare visade sig ha deltagit i krigsförbrytelser. Men genom medveten misstolkning av uppgifterna har man inför världsopinionen lyckats få samtliga att framstå som krigsförbrytare och nazikollaboratörer. I den här byggnaden i utkanten av Kaunas låg tills för 1 år sedan KGB:s högkvarter. Och för många är platsen fortfarande förknippad med mycket starka känslor. Här brukade KGB lägga ut döda, oidentifierade partisaner. En partisan var noga med att förbli anonym, även efter döden, eftersom anhöriga alltid straffades hårt. Därför var det vanligt att han förstörde sitt eget ansikte genom att spränga bort det innan han togs av KGB. Men de som dödats och hade ansiktet kvar lades ut på torgen. KGB räknade med att sörjande mödrar skulle röja identiteten när de såg sina söner. Men kvinnorna visste vad som stod på spel. Och kropparna fick ofta ligga i veckor. 1947 hade partisankriget pågått i 3 år och var fortfarande okänt för omvärlden. Förlusterna blev allt större och frånvaron av insyn gjorde att internationell rätt helt sattes ur spel och övergreppen mot civila tilltog. Motståndsrörelsens ledning, kallad Vlik, eller Högsta rådet för Litauens befrielse, som befann sig i exil i Västeuropa, höll dessutom på att splittras. Jonas vän, partisanledaren Josas Lukša, hade nyligen avslöjat hur en litauisk KGB-major, Morkulis, hade initierat den konkurrerande blufforganisationen Vlak, enbart för att splittra exilen och infiltrera kontakterna med väst. Och vid den här tiden hade balterna stora förväntningar på väst, som redan 1941 i Atlantdeklarationen förklarat att suveräna rättigheter och självstyre ska återges de folk som berövats dessa ting med våld. Partisanerna beslutade därför att skicka Lukša och ens med Piblis till Stockholm, där mycket av västs kontraspionage och exilbaltiskt motstånd var koncentrerat. Eskorterade av en grupp partisaner startade de den livsfarliga vandringen mot Sverige via Polen i december 1947, där 2 av deras följeslagare dödades i en gränsstrid. I Stockholm skulle de med Jonas hjälp försöka få kontakt med Vliks exilledning nere i Europa och varna den för blufforganisationen Vlak. De skulle också försöka ordna ekonomisk och materiell hjälp åt partisanerna via västs kontraspionage, och de skulle underrätta FN om situationen i Litauen. Men vad de inte visste var att en före detta Blickmedlem, Jonas Dexnis, efter diverse konflikter med övriga Blickledningen, hade börjat samarbeta med KGB. Han befann sig sedan en tid i Stockholm
och hade redan lyckats dupera såväl brittiska som svenska kontraspionaget, som då drev ett nära samarbete, att det var Vlack som hade de 40 000 partisanernas stöd och att han var balternas främsta företrädare. Brittiska MI6-representant i Stockholm, Vlada Silinskas, hade redan avbrutit sitt påbörjade samarbete med Vlick och istället börjat samarbeta med Vlack och därmed KGB. Svenska kontraspionage var inblandat och engelska kontraspionage som hamnade på Markoles KGB:s under Markoles och KGB:s kontroll. Det är ingen som trodde och inget hjälpte hur mycket man än försökte varna dem. Vlick fick istället stöd av franska kontraspionaget. Nära Baden-Baden i franska sektorn upprättades ett högkvarter där motståndsgrupper skulle tränas och förberedas för insatser i Litauen. I mars 1948 kom Lukša och Pevlis på falska papper till Stockholm när de försökte komma i kontakt med Jonas. Det dröjde innan de lyckades eftersom Deksnis gjorde allt för att hindra dem. Min uppgift var alltså när jag träffade Lukša att bilda kontakt mellan Lukša och Vlikas, alltså litauiska exilledningen. Tack vare att jag kände vissa Vlikas ledare. Och det tog ta mig fasik alltså 3 månader innan jag övertygade Vlikas folk alltså det här är allvar. Vad trodde de då? De trodde som sagt litade inte alltså det. De trodde alltså att det här är KGB:s agent. Jag kunde inte påverka dem under deras sammanträde. Då måste jag hålla som sagt tryten. Men jag kunde alltid diskutera med dem efter sammanträde. Eftersom alla politiska ledare i Litauen antingen var döda eller deporterade beslutade man att snarast skicka över nya. 3 grupper bildades som bestod av en ledare och ett par livvakter. Lukša bildade den första gruppen. En journalist som hette Botenas den andra. Och Jonas skulle bilda den tredje gruppen. Lukša och Pevlis återvände med Jonas till Stockholm. Snabbaste vägen tillbaka till Litauen var nämligen med de resor som svenska och brittiska kontraspionaget arrangerade tillsammans med Vlack för baltiska flyktingar som ville återvända hem och delta i befrielsekampen. Kontraspionaget ordnade båttransport, utrustning och utbildning för det fåtal som ansågs lämpliga i utbyte mot att dessa blev agenter och via radio sände upplysningar om Sovjets militära förehavanden. Vlack, KGB, svenska kontraspionaget och engelska. De engagerade lettiska och estniska exilorganisationer. Det var ju så, slumpade sig så bra att jag hade kontakt med dem. Och de lovade för vissa informationer att lämna till mig. Just de här radiokorrespondensen. Så med här, för, ja, idag kan hända är preskriberat, men jag motarbetade svenska kontraspionaget. Man behövde inte vara driven. Såg man att det var KGB som skrev. De avslöjade ju aldrig något viktigt, men som där som jag skulle liksom vara viktig. Radioutrustning och annan högteknologisk apparatur levererades av britterna och verksamheten sköttes från svensk sida av kommendörkapten Ove Liljenberg och kapten Kurt Andreasson på försvarsstabens så kallade T-kontor. De lyckades få flera expeditioner som landade i Litauen och i Lettland.
En del av dem förintades vid stranden. En del togs emot och arbetade utan att veta i KGBs ledband. Vid möten i Liljenbergs hem på Torsviksvängen på Lidingö eller i Andreassons hem på Furusundsgatan i Stockholm planerades verksamheten i god tro tillsammans med medarbetarna från Black, Jonas Dixnis, tillika med dubbelagent för KGB, och Vlada Silinskas, tillika med agent för MI6. Loksa skilde sig när han inte kunde övertyga vlakmänniskor och deras skisslingar. Så han försvann från Sverige. Men jag som sagt hade fått en uppdrag så att hålla kontakt med honom och informera honom vad som händer med vlaksidan. Eftersom Loksa var den enda i väst som genom egen erfarenhet säkert visste att KGB kontrollerade Vlak och därmed infiltrerade både brittiska och svenska underrättelsetjänsten, så hade han anledning att vara extra försiktig. Han bytte därför åter identitet och for som polsk flykting till Paris, där han tog kontakt med franska kontraspionaget som lovade att flyga hem honom. Men först måste han genomgå en 18 månaders fallskärmsägarutbildning. Och vi hade kurirförbindelse. Det brukade komma till mig varje vecka. En pojke som tog mina brev till Loksa och lämnade hans brev till mig. Piblis däremot anslöt sig till det svensk-brittiska kontraspionagets agentgrupp som efter kapten Andreassons utbildning landsattes i Litauen den 1 maj 1949 klockan 2 på natten. Han anslöt sig trots att han visste att transporten var infiltrerad av KGB, men tog risken eftersom det var viktigt att någon av dem snabbt kom tillbaks till partisanerna. För att inte röja sitt ursprung var de beväpnade med tyska k-pistar av märket Schmeisser, som vanliga Baltikum sedan tyska ockupationen. Alla dödades, utom Publis, som hade hunnit smita iväg, samt Dixnis och en annan medlöpare. Vad hände med den här skrivelsen till FN? Den fick samma öde som övriga hänvändelser från Litauen till FN. De försvann någonstans i papperskorv förmodligen. Och hur gick det med Loksa? Loksa kom tillbaka till Litauen 51 och efter halvår stupade han. Efter Loksa reste Botenas, som tillhörde andra gruppen. Men han stupade också inom kort. Återstod alltså bara tredje gruppen. Tredje gruppen, det var ju jag. Jag hade två pojkar med som var engagerade. Men jag fick inte kallelse, så därför jag lever fortfarande. Jag kan dricka mer i skolan. De andra litauerna, när vi hade gift oss, så sa de att
Och du tog den som är mest envis av oss alla. I just would like to ask you when you met Jonas the first time. Oh, I met him in Gotland 2 years ago when he arranged in Gotland a meeting of Lithuanians from Europe. I 35 år hade exilhavare årligen samlats någonstans i världen. De flesta trodde att mötet i Katthamra på Gotland i augusti 89 bara skulle bli ytterligare ett i raden. Men Jonas hade andra tankar. Redan upptakten blev annorlunda. För första gången kunde även sådana som bodde i Litauen delta i mötet utan att behöva riskera livet vid gränsen. Bland dem två av de mest motstridiga personer man kan tänka sig, som båda seglade över i samma båt. Nämligen Vytautas Landsbergis, nu president, och då ordförande i den största befrielserörelsen Sajudis. Samt Justas Paleckis, litauiska kommunistpartiets ideologichef. Mina landsmän var väldigt negativa. Men jag skickade inbjudan. Även kommunister är litauer. På Gotlandsmötet, där alla tunga namn inom befrielserörelsen samlades för första gången, utarbetades konkreta planer för en snar självständighet. Sajdjo programmet, tas urdavinis bubo, formulojemas. Bet på to, på Gotlando, mes jau ejame i rinkimus. Rudeni buvo plėtojama rinkiminė kampanija. Ir Sąjūdžio programoje, ir net komunistų partijos programoje atsirado nepriklausomybės sąvoka. Sąjūdžio programoje ji buvo grindžiama ir konkrečiais laiko apibrėžimais ir konkrečiais žingsniais. Žmonės balsavo už tą programą ir kai mes parengėm nepriklausomybės atstatymo aktus, balsavo ir opozicija už juos kartu. Den 11 mars 1990 deklarerar Litauen sin självständighet. Moskva svarar genom att införa totalblockad som varade i 5 månader utan att deklarationen togs tillbaks. Hallå? Aš jau eteryje, atakuoja! Юрий Николаевич. Segra mot makten. Liten folk, envis. Om du såg på när Gorbachev förra året i januari 90, den 10 januari, kom till Vilnius, när han möttes av 300 000 människor, massa disciplinerad, utan ljud, en kvart timme stod bara
utan att svara, utan att skrika. Sen började ringa kyrkklockor. Hela massan upplöstes. Gick till kyrkor. Den där jävla dummer, om han skulle ha sett det här och förstått vad det betyder. Det som många har fruktat har hänt. President Gorbatjov har avlägsnats från makten. Jag just tänkte pinka. Litauen. Nu är vi fria, ta mig fan. Hur känns det? Fria? Det är precis som igår. Här är stora imperiet, Sovjetunionen. Vem som satte upplösningsprocessen? Det är det här lilla skiten Litauen. Det är där som började. Jag tror att det är Ben Frey. Men viele människor är i sina tankar inte frey. Diese Homo Sovieticus sitzt in uns und wir danken, dass wir dritte Menschen sind.